Yes. Hello? Core body temperature drop. Tid mer. Alltså. Det fanns ju norrut. Norrut fanns det ju. Där vi var igår och hämtade. Body temperature dropping below normal levels. Ja, mot huset där. Har du medicin och så? Som du tar. Warning. Vital signs indicate probable infection. Alert. Infection progress halted. Alldeles strax. En, vad heter det? Support station kan jag inte göra. Litar jag på dig att det inte finns några mer fiender. Core body temperature drop. Warning. Immune response detected. Infection imminent. Jag kan ju möta två snubbar också. Infection temporarily stabilized. Ja, det gjorde jag också. Det var bra. Dubbelt så stark puls. Vi tar alla där. Jagar upp dem. Fan vad jag inte tål någonting. Till där. Sniper. Någonstans. Där, i busken. Ja, men jacka 3 liksom. Ska vi in här då? Har du puls eller? Vi kan köra bara. Ja.
ganska hårda så man får nog backa. Jag pulsar. Fryser jag också. Ja, vi får vila här tror jag. Är det eld där? Nej. Jag sprang mot hideoutet här borta. Där finns det eld. Det var långt. Väldigt långt. Utanför hideoutet. Det finns en painkiller där borta, eller medicin jag hämtar. Body temperature dropping below normal levels. Ja, men. Ja. Pulsar när du kommer fram där eller? Har pulsat. Har puls. Det var bara en som följde efter oss. De andra stannar kvar där inne. Han står här och håller. Jag som sköt man. En sliding. Temporarily stabilized. Aha, jag fick en G36. Vad fan gjorde inte jag additional medkit pouch alltså? Måste jag göra. Jag trodde jag var väldigt säker på att jag gjorde det. Du har fullt med kit antar jag. Akta bomben här bara. Vänta ska jag. Nej, gick bra. Core temperature is below optimal levels. Jag tänkte att jag skulle gå in och crafta ett medkit pouch. Nej, det finns ju där borta. Här är tre snubbar. Ja. Ja, just det, vi kommer till ett annat hideout då. Har du medicin? Där står en snubbar och snackar. Jag vet inte vad de gör. Ah, är du med?
Ja, det är det nog. Ja. Ja, det är det. Medicin, vapen, ofta lila vapen. Ja. Nej, jag menar medkit menar jag. Nej. Oj, nu sprang jag, jagade upp lite fiender där. Nu är det några som vill slåss här. Det är en lila snubbe, sen är det väl... Han slogs inte med mig. Ja, du är inte i hideoutet, du är loot-turné. Lit-loot. Ja, du vill inte ha en ACR eller? Blå ACR. Vill du ha det? Warning. Perfection detected. Alert. Infection progress halted. Frysa. Hoppsan. Går bra eller? Är du på väg ner i hideoutet eller? Kommer hit. Eller jag måste gå på toa. Jag tänkte om jag ska bistå. Tar du hit eller? Alright. Thank you.
Ja. Det tycker jag. Drop in core temperature detected. Ingen baksida. Det är jag eller vadå? Alltså, raka spåret in så ska vi ju... Jag måste tänka norrut. Go to terminal for global. Vad du då? Här är gula snabbarna. Hopp, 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 hopp. Det springer på dem. Ja, det är på en lastbil här. Men de är typ där. Nej, det är i lastbilen där du var, precis. Ja, men nu vågar du gå fram. Till den. Ja. Springer du på högersidan för dig så är det lugnt. Tar du weapon bars på bilen då borta? Ska vi gå in där? Ja, kommer. Där har du tre fiender. Är inte medicin där eller vad är det? För puts. Vi tar de här. Det är tre snubbar. Tre snubbar här. Ja. Ska vi gå in här? Så nu är vi vid en klädaffär. Temperature is deep below optimal levels. Han är fiender överallt för mig.
Nej, jag är långt bort. Ah! I fuck you up. What the fuck is taking so long? Detected. Infection imminent. Alert. Infection progress halted. Not gonna make it easy for you. Han bara rusade iväg när jag, han såg mig. Detecting lowering of core body temperature. Rate of hypothermia increased. Creep, ja. Där ser han. Okej. En bila sniper till. Red medkit finns det. Att loss dem. Brinner det? Typ på en gång så dog de andra. Svårt för den där döda fyra snubbar. Ja, tror jag. Warning. Vital signs indicate probable infection. Alert. Infection temporarily stabilized. Kört ett. Vänta, det ska vara. Jag kan vänta tills jag kommer in, ja. Gula snubbarna igen.
Jag kommer säg. Där du går åt skogen när vi fightas den gula sist. Det finns ju vapen och weapon parts och två tools lite till vänster. Core body temperature drop. Vapen och weapon parts där uppe. Jag har en medicin, men jag tog den nu för jag hade ju inte någon aktiv. Alert. Infection address halted. Söderut finns det ju en del. Jag springer och tar bort den längre bort om du tar den här medicin. Ja, jag tar medicin där tänkte jag. På trappan till höger. Ska vi ta en där på gatan först. Träffa då. Det gör det, på mitt. Akta dig så tar de här då. Jag tar dem.
Tappa in killen där. Ja, jag tog dem. Jag tar... Ja. Vilken väg vill du gå? Okej. Warning. Infection detected. Ska jag det? Infection progress halted. Jag tyckte att det stod tre kvar, jag satt. Yes, medicine. De här vid macken är de tröttaste NPC:erna. Man springer precis bredvid dem. Jo. Ja, jag kommer dit. Ja, jag går söderut. Kan vi västerut. Ja. Det gör jag. Hela liv där borta hos dig. Antiviral cache secured. Warning. Immune response detected. Infection imminent. Alert. Infection temporarily stabilized. Klarar det? Ja, vad ska gå med LMB borta. Så. Ja. Hello.
Men jag hatar LVOC alltså. Har du tagit fabrik här? Nej. Tog electronics in i andra grenen där då. Tools också. Ja. Det är två tools här. Jag har tagit 7 stycken av. Warning. Immune response detected. Infection imminent. Alert. Infection temporarily stabilized. Ta de här, här då. Snubben kvar. Vi tar dem här inne i gränden. De är lite jobbiga, men... Alert. Infection progress halted. Ja. Jag måste byta plats på det här. Här runt. Torn sköt på hans torn. Nej, det var inte mycket här inte. Nej, jag hade för mig, men det är inte så fel. Ja, västerut då. Ja, jag tog den nyss. Jag har 51. Okej, 3 LMBs där. 2 pulsar. Skjuter på mig. Det var dumt, det var dumt. Han har ingen medicin. Men det är lika många va? En medicin här. Jo, det finns inte höger här va? Alert. Infection temporary.
temporarily stabilized. Det är en massa folk. Här finns det en webb. En ja. Stå där och svetsa då, om du tycker det är bra. Okej, tar du division deck då? Är det? Finns division deck i alla fall va? Finns det inte division deck där också? Här är medicin. Bra, här fanns det en painkiller du kan få. Ja, här finns det ju en till där framme. Vi kan ta en och gå ner. Nej. Ta nästa här istället. Inne i tältet. Alert. Infection progress halted. Nej. Där. Ja, det finns weapon parts till höger. Warning. Infection detected. Ja. Medkits eller painkiller håller ju ingenting. Temporarily stabilized. Jag får gå ner, ja. Har inte så bra stamina. Ja, det kan vi göra. Här långt. Kommer. Medicin.
territorium där uppe. Kommer väl en runner snart. Han en lila runner är det. Tog du där borta vid tågvagnen där borta eller? Jag har tagit 11. Warning. Immune response detected. Infection imminent. Yep. Gå upp på basketplanen nu då. Ta oss norrut och crafta lite. Nu har jag slut på medicin igen. Nu har vi lika många då. Ja. Har du medicin på dig eller? Pulsar. Spräng din turret om du inte hört det. Har du tagit den borta i agendan eller? Eller på hyllan? Ja. Nu fick jag Alex. 10 tror jag. Jag tål fan ingenting alltså. Ja. Norrut är det. Jag vill inte slösa på maten. Har en pink i det här också. Okej. Ibland när man spelar så får man göra skillnad om man bara får medicin. Å
Och inga painkillers. Nej, jag tål ingenting. Jag tog den där borta. Tools. Warning. Infection progressing. Har du någon medicin eller? Ser de som springer här full fart. Inte riktigt. Känns som att man blir upptäckt då. Warning. Infection levels increasing. Kanske. Det lär som det. Så spring. Tar du upp en parts där. Nej, de sitter mest där inne tror jag. Och kuckelura. Har du den runt hörnet eller? Runners? Just det. Jag har 42 men ingen stopp. Jag har en flare gun på en gång. Flare gun required for extraction is now detected.
vansinnigt mycket också. Droppa flärgan här för dig.
Här är jag ute och fightas redan, ja. Kan inte göra så mycket mer. Då vi tar landmarket där borta på en gång. Warning. Infection progressing. Han stått där inne i 7 minuter eller sånt där. Alltså det tar så jäkla tid. Trist del av. Jag går till terminalen ja, för Global Event. Ja. Eller det jag är. Ja, hallå. Springer en snubbe som går in där till höger. Vad är det bra för? Ser han? Ta han det. Jag pulsar. Ser ut som de kommer mot dig där. Vad fan tog den där snubben vägen då? Fan ställer sig inne i ett jävla fordon som inte går skjutan. Ja, jag tål ingenting alltså. Jag vet inte om jag kommer ut därifrån ens. Jag måste springa ifrån. Ta medkit där ute. Jag backar ut där, för jag kan inte stå där inne. Jag gick ner 2 gånger. 0. Det finns ju en till där inne. Jag har 32 också. Men ingen medicin. Ja, det finns ju en stor låda där. Det finns ju en division tech där också. På höger sidan där. Nej, här är du inte täck. Ja, förlåt, den skulle du ha tagit. Jag trodde jag var hos dig. Här finns det medicin. Painkiller bara. Ja, vi tar... Alert. Infection temporarily stabilized. Ja. Ska vi köra österut? De är ju ganska off. Ja, det är väl den som är först va. Warning. Infection levels increasing. Något att äta. Ja, här är ju rätt bra. Ja, fint.
prova. Är de här på gatan först här då? De är lite... Fin kille. De är ju liksom hugget som stucket, den som tar känns som. Ja, här såg jag ingenting. Okej. Okay. Släng. Warning. Infection progressing. Fan, jag måste gå. Nej, det här går inte. Jag tål ingenting. Så fort jag sticker upp huvudet så är jag död. Har du support station? Kommer mot dig. Han står. Han dök. Här finns det mediciner. Och här fanns det medicin. Ja. Här är alltså painkill. Och står den här. Medicin. Så jag måste nästan in och göra medkits. Men nästa är ju vidare förbi. Det är ju off, vet jag den, office. Nej, library. Fan vad dåligt att det är så taskig. Kan jag ta den där division tecken och gå in och crafta något. Någon mods. Men den är ju bortanför hideoutet. Igen, den har den här gatan. Som... Ja. Jag måste gå in och göra med kit. Jag kan inte... Vem?
är så roligt att hålla på med det här. En bra sätt. Utanför hideouten finns det ju ett rep upp. Dit kan man lura de där library-snubbarna. Vart är du någonstans? Kommer alla på mig här. Jag åker upp för repet här. Får vi se vad som händer. Om jag kan. Jag kanske kan snika dit och ta grejerna i alla fall. Kommer något med här så. Sidan hade det där som jag inte fick. Där. Ta den här då. Tog du meds och sånt där borta eller? Eller ja, österut snarare. Där har vi ju, eller söderut har vi ju tre landmarks. Off, macken och de är nästan lättare då, eller? Ja, precis. Fel av mig. Är några här också? Nej, de tog vi bara. Ja. Kör macken då. Ska vi gå upp och ta macken där uppe? Mm. Tidigare, ja. 23. Eller 24 nästan. Warning. Infection levels increasing. Det är bra att ta han granatsnubben här, för han är ju rätt störig. Det är han till vänster. Han är borta. Vi går ner och tar den även. Ja.
Ska jag ta den här eller? Ta den här stan. Ska ta ett medkit där borta. Kan vi gå västerut då till nästa? Incursion. Nej, vad heter den? Vad heter den egentligen? Den heter Blockade heter den. Oj, det var du. Här, hit ska vi. Beredd. Ja. Nej, det här var kastad. Jag ser ingen. Ja. Granat. Tack. De skjuter på mig så vi är helt körda alltså. Jag pulsar. Det är ingen kvar eller? Det finns en medicin här till vänster. Där fanns det. Oj, nu tog man. Här. Jag får en survival kanske. Jag tog för mycket. Vatten. 22. Okej, då har vi. Alert. Infection temporarily stabilized. Men tog du medicinlådan här? Ja, jag tar den då. Plocka upp den. Yes, en medicin. Office construction heter det va? Du tog survival cache när jag droppade, eller? Här har du en medicin också sen. Jag vet inte vad som är bäst här. Jag tycker det är svårt att stå här, då står man och skjuter dem i sidled liksom. Hoppar man in här så kommer de ju. Ja, jag vet inte. Jag pulsar. Ja. Ska jag springa in och slänga den här eller? Ja. Kör du. Oj, han attackerar mig igen. Det här ser inte bra ut. Oj, jag kommer gå ner. Japp. Han hoppar ut här nu. Det kommer en shotgun snubbe. Har du puls eller? Jag stod bra där ja, för han såg mig inte. Ja. Ja, i storlådan där. Men det är väl fler eller? Alla borta. Okej, det gick fort. Storlådan här kan det finnas. Nej, det var bara en jävla energy bar. Nej, jag tar den då, det är lugnt. Okej, då drar vi till. Jag har bara ett medkit alltså.
Ja. Fan ska jag? Lost. Fan, det var ju penkel. Okej. Alert. Infection progress halted. Nej, det är bara vatten. Eller mat. Warning. Infection levels. Alltså jag tar dem, jag går med medkit, jag har bara ett medkit kvar. Det är under Bryant Park vi ska nu. Närmaste. Stämmerna. Nej, jag skiter för det här. Jag var inne och gjorde medkit och sen skulle jag försökte få stämmerna på något, men det gick inte. Börja om du vill. Rakt norrut eller? Ja. 15 minuter, jag fattar inte hur. Det måste vara att man tar alldeles för lång tid på sig och skjuta. Taskigt aim. Ja, 15 något. Vad fan går man ner då? Jag hittar inte ner, ja. Förbannat. Vadå? Går det inte att gå den här vägen då? Okej. Man kan gå ner här också. Röda de här. Ja, men är inte vi i andra änden av? De är väl här borta? Okej. Här kommer en våning till. Oj, vad förvirrad.
Nu sprang jag upp här. What the fuck? Ja, men jag sprang helt fel. Warning. You are now entering a contaminated area. Nej, det är kontaminerat också. Nu är de här. Är du? Var är du? Ja, nu kommer de. Oj, ryggen på mig. Det här går åt helvete det. Jag tar länge. Några skott och jag kör. Mass. Ja, finns det två här. Hur mycket tid har du? Jag har 12. Det var en painkiller. En medicin och en painkiller. Storlådan här, eller deras lådan man får ha dem är ju, kan innehålla det också. Här. Han ligger här. Ja, där var det. Där var, ja, precis. Där var det medicin också. Alert. Infection temporarily stabilized. Ja, då 11:34, ja. Okej. Fan, det är en bit till nästa alltså. Nästa är ju office hideout. Där finns det visserligen en del medicin också. Två stycken åtminstone. Och norr om det här har vi ju... Men... medicin. Vart är vi? Ja, det är office hideout där. Jag vet inte. Det är lite tajt va? Warning. Infection is approaching lethal levels. Här har du en painkiller. Om du vill ha. Nej, ta den. Slänga den då. Jag vet inte. Det ligger ju en medicin här borta också. Och på andra sidan här ligger ju två medicin. Ja. Nu är det. Man, motherfucker. Ja, det... Pink. Nej, där finns det ingen.
Här var medicin. Här var medicin. Jag tar en division deck så vi kan gå och crafta lite. Vi går och extraktar det. Vad klockan är väl? Nej. Det här var ju en till medicin för fan. Ryan Park eller? Warning. Infection is approaching lethal levels. Alert. Infection progress halted. Tog du flärgannen? Visst gjorde du det? Så inte. Glömde den i hideoutet. Jag går upp, ja. Om jag hittar upp. Gött. Yes. Det är en support station eller? Incoming for evac right now. Warning. Infection has reached critical mass. Armed hostile in proximity. En till vänster. Nere. Där borde vara en till. No threats found. Jag har inte kommit in än. Alert. Infection temporarily stabilized. Warning. Infection is approaching lethal levels. Repos. Två andra. Vad i helvete? Warning. Infection has reached critical mass. Flare gun required for extraction. Det är ett problem. Vad gör vi? Nio minuter, ja. Ska vi gå till taket där? Seconds.
seconds. Springa på nu. Nej. Motherfucker. Jo, jag kan. Ja, jag kan ju reviva det. Ja, då så. Jag trodde det var wasted. Ja. De är det inte att de brukar köra sån här flash eller något som man inte kan. Mat och vatten har det. Hallå, den lyfter nu. 10 sekunder, jag tror vi får avvakta, eller? Ta nästa då. Det kan ju tyckas lite onödigt att helikoptern åker en extra vända. Här har vi varor, här finns det inga. Det är någon som skriker i alla fall. Flare gun required for extraction is not detected. Emmet. Du då? Det är bra. To
seconds before we evac. Min mat tog precis slut när jag skulle hoppa in. Nej, jag tror jag fick ta ny bara. Jag hade, men den slutade verka. This helo is leaving in 10 seconds. Fattar de som tömmer hela Dark Zone, alla där marks. Fan, hinner de? Agent, I was worried about you there. That's not a surprise that you managed to get out of that situation. You got some serious chops. Now get back here and let's get to work. Tror inte jag har det. Jo, nett. Oj! 24 564. Vänta det. Ja just det, var det där 20 minuter. Ja, 141, 72, 24, 7. 141. Och det är väl mycket där, för det var ju 4 500 på det. Första bara. Gear score då. 149. Nej. Jag gjorde inte. Jag hade bara ett medkick. Eller två medkick. Whatever. In PvP, run, kill, no other player. Jag fick pacifist commendation. När jag kom ut i hubben igen. Ja, det. Ja, kanske, eller så har de bara skrivit ut liksom de också, det är svårt att veta. Förmodligen där så väl. Pengar till det. Jag vet inte hur mycket jag har. Måste kolla. Åh, måste jag ta det. Ja, nu måste du öppna dina survival cache. Då får du 85 för varje. Just watching. Fanns det shoppa? Vadå? Den ligger i. Du kanske har fullt så du den hamnar i
Vet en extraction. Ja. Ja, men har inte hamnat i, har inte bara hamnat i din ex. Okej. Ja, ah, fick jag min första också. Jag var bara 560. Det är nice. Ja, det var ju många som gillade den. Fan är det? Är det PvP eller? Land of Free har fått lite olika patches under peer. Ja, finns en ny där. Handsome. Spelar ingen roll. Har du, som heter det? Det finns alltså. Ja, det är om du tar meny, så tar du på inventory och så går du på, nej, ja, ja precis, ja exakt, det är meny, ja. Burn 20 players. Cut 10 ropes, receive 10 players, revive 10 players in DC. Ja. Var kvar i survival då. Kill 5 hunters, extract with less than 1 minute left on your disease timer. So. Jag är ju survival-kön. Har du godkänt det? Nej, vi är inte samma, vi är inte samma tid. Team, men ja, jag skojade. Men du såg det inte ens. Mm.
45 spänn för en emote. Mm. Värt. Du har sett om man kan göra om ansiktet så. Grymt bra. Självklart. Mm. Det gör vi. Godnatt. Hej. Hur går det? Jag ser. Joars. Plus, om jag tar bort den blir det plus 260. Är 30 nu? Ja. Vänta nu, jag kan inte stämma, jag fattar inte. Masken. Jag går upp 10 000 i toughness. Om jag tar bort dem går jag ner 10 000. Nej, jag fattar inte. Mm. Ja, det har jag gjort. Ja, plus 3,2 sen. Ja. Ja, precis. Ryggsäcken är tom och knäskydden är tomma. Nej, jag bara fick 24 500.
gul alltså. Hur mycket? Det var en, vad fan var det? Det var två andra agenter och de dog ganska omgående, så vi var ju ensamma liksom. Ska jag inte ha något ifyllt på ryggsäcken? Firearm. Jag köpte en firearm också. Eller jag hade en firearm som inte ifyllde någonstans. Under 200. Måste ni stå level. Aha. Hey, I got what you need. Alla lila ska bort. Jag spelar länge, jag är fortfarande lika förvirrad. Ja, firearm och jag har en stamina. Ja, jag fattar hur jag är. Jag spelar två dagar. Shit. 200, nej 500, 1100, 205. Är det rutet? Nej. Det står 30. Det står. Det står inget annat. På modden alltså. Nej, det är inte. Ja, och det står level 30 där också. Längst till höger. Okej. Längst till höger, längst ner. Eller? Det står, okej, nu ska jag läsa allt. Selected, prototype, stamina, mod 30, high end. Längst till vänster 0, i mitten 246, längst till höger 0. De där major symbolerna är ju plus 2,877 health. Item level 34. Där är
Ja, men det är det. Nej, 1, 2, 3, 4. Warning. You are now leaving the safe area. Jag har inget på handskarna och inget på arm. Jaha, okej, det är 2 på västen. All right, ja, då är det 5. Jo, det går. Ja. Men nu har jag... Primer 219 000. Toughness 312. Skill 97. Är det okej eller? 312 på toughness. Finns en jävligt stylish ranger dunjacka i hubben också. Den är ju extra toughness. HVT. Nej, jag ska jag sälja alla lila vapen först. Inte grönt. Nej, precis. Nej, det andra är bort. Vidare eller? Nej. Nej, det var på den. Det var till. Hads. Refugee camp. Set difficulty. Global event, vad är det? Fast travel. Holy shit. Så det funkar, okej. Okay. Jag tror inte jag har en submachine gun. Ska bara se vad fan jag har för
Skills. Puls och fucking. Ja. Och det man får inte vara nära alls alltså. Jag har ju bara SMG, det är ju svårt. Och det dumma är att det är även om man är ovanför dem så smittas man. Det är lite drygt. Ska jag köra den här RPK-74? Eller? De andra vapen. Vad kommer de med? Har någon mod? Det har du. Det är rosa. Agent, it's Dr. Candle. I want to stress to you the vital importance. Det kommer bara vara här då eller. Ja, det says some of those people must have survived the dollar flu. That means they've got antibodies to it that I need to have a hope in hell of fighting this thing. And the ones who are just sick, having a broader genetic diversity of virus samples will help us track the virus's rate of mutation, which is a long way to say keep those people alive until I get what I need from them. Got that? Great. Ska jag gå in här? Nej, det här är 42. Man dör fort som fan. Agent on your team is down. Requires assistance. I'm ringing bra på givet här. Ah! Jag sätter skydd här bakom så... På fyrkan. Åh nej, kommer någon! Vad är det? Bak... Nej, okej, det var en jävla... Aktivera den där jävla... Oj, oj, oj. Jag skulle läsa på med ett annat sikte. Åh fan, är det där liksom? Is this or nothing?
Är du startar där. Tycker fyrkant tror jag. Då startar du den där. Vad heter det? Händer ingenting. Oh. Oj, det kommer zooma. Fick nästan ner. Entire tent city prisoner. That's what it looks like, and it fits the cleaner MO. If you wanted to eradicate every last vestige of detectable virus, where would you go? Wherever the biggest concentrations are. Refugee okay. Camps, shanty towns. Jesus, you don't think they knasigt. Draconian solution, but highly effective. Sure, du kommer in igen då, eller funkar det? You ever wonder if we even deserve to survive this thing? Ska vi sitta här så länge eller? Good luck, agent. Echo available for playback nearby. Åh, nu ska jag byta sikte. De här tunnorna exploderar ju. Det kan ju vara bra. Och använda ibland. Kill. Kill, kill. Vad jävlar nu har jag det. Rädd och sånt. Och nu laggar jag för mig. Oj, helvete. Ja, nu kom han. Ja, oj, oj, oj. Det är bara hackar. Asch. Jag gömmer mig. Va? Nej, det var en Destiny. Shit. Knasigt. Så du workout där. Vadå, ju mer man gör ju konstigare blir spelet. Okej. Okay. Men för mig har det varit lugnt hela dagen. Det kanske är bara att du lämnar. Men på min skärm så har du inte lämnat, du är bakom mig. Har du pro eller vanlig? Bagisen. Jag har Batman på min. Batman? Ja, vanlig. Det var det som fanns när jag köpte. Vi har en grå med Batman logga. Mm, ta den. Sprutar blod ur tinningen på mig.
L. Ta bort den här. Tryck på som R F igen. Forza. Det ligger lite bomber där framme också som man inte. Over here. Oj oj, backa backa. Åh jävla, vad fel om. Jag fick precis upp min medstation. Snabba var de i alla fall. Nej. Jag springer. Men jag kommer ändå inte klara det. Det är ju löst. Fan här. Jag kryper klart. Ja, nu får du kämpa. Helvete. De är värre än trall, så fan. Helvete, så jävla snabba. Nej. Men det var ju jävligt bra att det. Nej då. Men det var ju jävligt schysst att det. De spånar ju bakom oss liksom, det var ju jävligt snällt. Satte headshot, men det hjälper inte. Jag har ju för lite dåliga gear, så jag får inte göra något. Nej, men de hade så dåliga DPS, så. Men jag ser ju inget. Kolla det på hundra grejer. Kan vi inte kolla på 300 grejer av hotellen, så det var ju knäpp. Hur fan kan man inte säga? Jaha, nu. Ja, nu tror jag.
Didn't need to hear this. Faye tells me the cleaners are holding the entire Tent City prisoner. That's what it looks like, and it fits the cleaner MO. If you wanted to eradicate every okay, last ska springa fram då. Virus, where would you go? Wherever the biggest concentrations are. Refugee camps, shanty towns. Jesus, you don't think they... Draconian solution, but highly effective. Yes. Sure, if you're a genocidal maniac. You ever wonder if we even deserve to survive this thing? Every day, doctor. Every day. Good luck, agents. No, come on. Herregud, de är ju sjukt snabba. Ja, har du någon som har recovery link eller? Ja, jag har slängt den. Tror jag. Där är de, jävlar. Oj. Ja, det är Hawaii för mig. Andra dagen kommer man in på det här. Jag stänger av och kommer in igen. Om det är bättre. Men förbannat, det går ju inte. Man måste ju vara så jävla nära, eller långt ifrån dem. Det är hopplöst. Jag måste skjuta så förbannat. On your team is down. Requires